Lägg dig eller sätt dig så bekvämt som möjligt och slut ögonen. Knyt vänster hand, ta ett djupt andetag, andas in, håll andan, känn spänningen. Och andas ut och slappna av fullständigt. Låt avslappningen komma och fylla dig helt. Ansträng dig inte utan bara ta emot en avslappning som kommer för varje gång du andas ut. Andas med lugna och jämna andetag och känn hur utandningen för med sig en känsla av djup avslappning och vila. Bara låt dig själv sjunka ner i ett tillstånd av lugn, vila och avkoppling. Om du vill kan du sjunka ner till ditt eget mentala rum. Koppla av fullständigt och vila. Medan du fortsätter att koppla av, vila, så vill jag att du ska lägga märke till att varje gång som du andas ut så kommer en känsla av lugn och börjar fylla dig. Upplev hur du fylls med en känsla av lugn varje gång du andas ut. Varje gång som du andas in så kan du gå upp och hämta en ny portion lugn. Och varje gång du andas ut så för du ner den känslan i magen. Varje gång som du andas in så går du upp och hämtar en ny portion lugn. Och varje gång som du andas ut så för du ner den i magen. På det sättet så fyller du på med mer och mer lugn till dess att du är helt fylld med en känsla av lugn och säkerhet. I fortsättningen så kan du använda dig av utandningen när du vill känna dig lugnare. I vilken situation som du än befinner dig i så kan du bli lugnare genom att bara ta ett par djupa andetag och låta dig fyllas med känslan av lugn. Även efteråt när du har vaknat upp så kan du behålla den här sköna känslan av lugn och säkerhet. Den kommer att finnas med dig efteråt. Och när du vill fylla på den så tar du bara några djupa andetag och låter den komma tillbaka och bli mer intensiv. Då kan du ta några djupa andetag och långsamt vakna upp i din egen takt. Innan du öppnar ögonen så kan du sträcka på kroppen. Och när du sen slår upp ögonen så kan du känna dig helt vaken och bra på alla sätt.